Hallå! Ja, vi har ju grejat med bom i fästningen, bytt ledlager och expanderaxlar. Vi har fixat med tätningar till lyftgolven. Och nu så ska det fyllas på fett i centralsmörjningen. Det ska skötas. Ja, och det kan vara inte jättekul att göra så här för hand med en liten enkel fettspruta med vår gamla. Nej, det är ju ganska drygt att handpumpa in i själva behållaren till centralsmörjningen. Mm. Så jag har skaffat oss en enkel tryckluftsspruta, eller vad vi kallar det. Och det är ju en sån man... Det finns ju lite olika det här, men den är en sån man håller in. Och då kommer det hela tiden. Sen finns det sån här single shot. Men det vill vi inte ha, för den här vi ska fylla på centralsmörjningen nu. Det kan bli ganska drygt att stå och pumpa där ju och single shotta. Ja. Så den har matat på, så ja. Vi ska testa om det funkar. Enkel variant. Inte sponsrade på något vis. Nej. Vi har köpt den själva. Det har vi gjort. Vi har shoppat loss. Ja. Så ja. En försenad påskpresent kanske vi kan säga. Så kan man säga. Ja. Ja. Efter vi bytte expanderaxlarna så pumpade vi för hand i dem ju. Men nu är vi också koppla in centralsmörjningen. Och fylla på då. Ja. Så vi får se hur det här funkar. Kör vi på. Gör vi. Jaha, vad är det för fett här nu då? Det är väl något enkelt entreprenadfett tror jag. Sen är det ju någon... Det är klass 2 i alla fall. Det är med trögheten att göra, om jag inte tänker helt fel. Får inte vara för tjockt till centralsmörjningen, så man kan inte behöva köra klass 3 som jag tror det är den tjockaste. Just det. Så ja. Det kan vara ta av jackan ifall det krånglar, man hetsar upp sig här. De börjar klabba och hålla på. Exakt, ni har dubbla lager handskar nu så... Ja. Ja. Se om vi lyckas fylla på den här. Ja, du ser ju, det är tur att jag har med jackan, det är redan krånglar. Jo, där ja. Kan så ladda upp denna först. Tur är för jävla stark. Ja, gud. Den blir ju slöa med åren, den fjärden, så det är skönt. Jag trodde det var du som blev slöare med åren. Ja, vintern tar hårt på den gamla. Ja. Ja, det kan man inte beskylla dig för att vara slö. Inte för ofta i alla fall. Nej. Rent och fint ska det vara. Det är som en... Jag ska öppna en liten flaska med öppna en något bärs. gött. Ja, precis. Oj. Blått. Kolla så blått. Ja, det var det syns du. Ja. Ska se här. Så. Passar ju till och med. Kanske så bra. Kolla här, vad är det här för smörj då? Jaha, det är något. En annan sort. Ja, någon som provat den här innan eller? Innan de sålde den. Nej. Eller är den reklamerad kanske? Who knows? Ja, vem vet. Ja. Så tänker jag ska... Nej, mycket sliter. Så. In med den här. Lite mer medgörlig. Sen är det frågan vilken av de här tuffa vi ska använda, tycker du gumman? Nej du. Hur tajt är det där när man ska greja? Hur mycket behöver vi liksom lägga runt eller? Ska vi börja med den tunna? Men klart det är jävla flöde i den i och för sig. Jämfört med den. Ja, det var skillnad. Om vi kör den här kromade tuffa då. Ja, vi är ju rätt tuffa så vi kör med de tuffa grejerna. Exakt. Så. Här var det smörj där med. Det är bra så det inte rostar sig. Precis. Sen är det ju så att kompressorslangen räcker ju inte hit. Nej. Så tyvärr så får vi nog dra igång H7 också och köra ut. Åh, synd. Exakt. Ja. Men nu har det slutat regna i alla fall ju. Ja, det är gött. Det var gött. Lite varierande väder. Ja, inte jättesvettigt nu. Nej. Ja, men det är spännande. Då drar vi igång åket. Det gör vi. Alltså nu ser jag någonting här. Jag var ju iväg lite förra helgen. Just det. Ja. Och det var lite kladdigt. Där borta. Och så kladdig blir den inte av att stå still. Nej, det krånglade lite. Kan det vara så
att jag fick en bild på att du hade kört fast. Ja, det kändes som att jag hade kört fast i alla fall. Sen gick det ganska bra, men det var ganska otrevligt. Men liksom man tänker så här att kör man fast med 430 eller någon traktor, det går ju nästan lyft upp med H7 här. Mm. Men H7 är ju den största vi har, så den vill vi inte köra fast med, för då blir det strängt. Ja. Men ja, nej, men nu ska vi dra igång H7 och fixa fett i centralsmörjningen. Gör vi. Ja. Kolla här, jag måste bara... Kraftigt. Men då gnisslar det ju inte i alla fall. Jaha du. Då ska den igång. Ja men, det är kul. Ja. Det var väldigt klabbigt. Men så är det ju. Den hade ju inte blivit smutsig om den inte hade använts. Så hur kul är det? Det är ju skittråkigt. Oh yeah. Ja, då får ni stå och bli lite varm. Sen måste vi byta tätningar här också. Vad ska vi göra? Ni andra som håller på och grejar nu hem på gården, vad gör ni för någonting? Några kanske har haft lite kosläpp och grejer. Någon kanske tar och bygger en altan. Berätta gärna. Ja, vi var inte helt nöjda med vinkeln på den här... Superfina. Ja, vad vi nu kallar den. Den lilla munstycket. Precis. Vi kommer inte riktigt åt, så vi ska se om vi kan bocka till det lite. Men något händer ju. Ja, det är ju det att det kan gå väldigt fort också. Man får ju ganska mycket kraft. Men kolla! Ja, men jag tänker att det där kan vara en väldig skillnad faktiskt. Det är det lilla som gör det. Skitbra. Testa. Mm. Ja, där har vi då centralsmörjningen. I med det här munstycket och slangarna och sånt här så... Och det vi grejer med att ändra vinkeln. Så vi ska väl se här nu, sanningens minut. Ja.
Kolla! Ja men som en dröm typ. Eller? Betta gött. Jo då. Jag har vinklat upp en lite till. Där ja. Mm. Ja, oj, nu tranen är på gång. Mm. Men innan vi tar och börjar spruta vett så måste vi kolla lite tryck och grejer, va? Ja. Jag tror vår kompressor är 8 kilo. Eller 8 bar. Och denna var nog max 6,3 i alla fall. Mm. Så jag tänker vi sätter väl en på 4 typ eller något kanske. Mm. Så kan vi testa lite. That we do. Oj, det var inte 8 bar. Det var 10. Det är gött drag i den här gamla. Sen är det inte fel att ta ett munstycke och provblåsa lite innan man tror på det där med 4. Men där någonstans. Mm. Ja, då har vi ställt ner kompressorn nu så trycket är lägre. Japp. Knappt 4 kilo blev det. Mm. Så det kommer något. Ja, vi kan spruta ut det där vita klägget. Kolla vad tufft det låter. Och lite annat än när du står och klämmer med den gamla. Ja, det här blir nice ju. Ja, här kan man nog göra slut på en fettbatong ganska snabbt. Ja. Men ja, vi testar att fylla på. Ja, då blir det lite Lite party här blandat i. i. Vad heter det? Eller pumpar vi ut till maskinen nu kanske? Så bara kolla så vi inte öser ut vid maskinen. Ja, det kan vara bra. Vad gör du nu? Nej, men jag blir lite osäker på om det kan vara så att den där inte fyller på behållaren. För det är förmodligen på... När de har riktigt bra grejer så köttar de säkert i där ju. Jag kan se här så inte den, ifall den fyller på eller pumpar ut i alla smörjpunkter istället. Men var det blått? Nej. Ja, men då Så det borde känns det vara lugnt. hoppfullt. Den där vill vi inte klabba ner för mycket. Så. Ja, men testar igen. Ja. Ja, nu ökade vi på trycket lite. Ja, 5 kilo har vi nu. Ja, Så det går lite fortare. ja vi får väl se. Vi kan i och för sig göra ett test här så ni får se. Det kan ju vara lite kul, hade jag gillat i alla fall. Se lite vad blir det för tryck i sprutan. Vi kan ösa ut lite här. Det är ju sagt 5 bar nu då. 5 kilo. Typ så. Jag vill inte ta slut på det där. Nej, vi är ju i Småland. Exakt. Nu behöver man inte hålla på och skruva på den här hur mycket som helst. Men det är ju, tänker jag, gött att inte ha för mycket läckage när man fyller på här. Tänker att vi flyttar på den här nere också så inte du... Klabba teet. Ja. Ja, nu ska du fylla på lite olja. Ja, jag tänker det ska inte att smörja den här sprutan med. Så ge han en droppe. Nu lyckas.
Så blåser det. Så här bra brukar det inte gå. Nej, tack vinden. Ja. Ja, en patron slut. Ja, var det dags för byte. Ja. Då är det hörn. Ja, vi skyller på vinden där med. Ja. En bärs Knäcka en till. bärs, ja precis. Man kan säga att den höll i alla fall en tub. Ja, Sprutan. det är ändå bra. Det får man ju vara glad för. Det är det lilla. Nu så. Det är bra. Mycket luft. Ja. Jag skulle bara klocka det här så hade man vetat exakt hur lång tid det tar. Ja, lite halvdrygt är det ju. Ja. Men vad ska du ut istället? Släget in och kolla på TV eller något? Då är det bättre att jobba här, ja. Ja. Pallar man inte stå och trycka här så funkar det med bundspann. Det ska vara automatiskt. Ja, det får man ju säga att det här var. Ja. Ja, då är det påfyllt med 4 patroner med fett här. Så typ 1,6 kilo. Så nu David, kan du dra igång maskinen? Vi se om det kan snurra lite här. Oj, oj, oj. Blanda den. Det blandar så bra så. Kommer det bli grönt och fint nu. Det är gult och blått blandas. Körs så bra. Gött att få smörja lite. Oj, det där ska du åt med kanske. Nu gick det lite fort här. Jaha du. Nu får du skynda dig. Jalla jalla. Ja, det är alltid bra att provköra grejer när man är här. Mm. Då vet vi att det funkar ju. Ja, att det inte är täppt i det hörlet. Det var ju det vi skulle kika, just Ja, det. just det. Därför vi lämnade den. Ja. Skitbra ju. Exakt. Det blir snygg färg på det där. Ja, det blir väldigt grönt och fint som du säger. Ja, men då så. Då vet vi att den där funkar. Fett bra. Fett bra. Fett nice. Fett nice. Ja, då ser vi att det funkar. Ja, gött att ha på centralsmörjningen. Det är ju lyxigt att ha det på Gött maskinen. att det funkar. Mm. Ja, men då får vi säga tack för att du har tittat. Ha det fint. Hej då! Ha det gött.